Ja, tidigare för en drygt en timme sedan så tyckte jag att det såg väldigt konstiga moln på himlen, och så visade det sig att det brann, att det var en skogsbrand, och sen tog det lite tid innan vi såg det. Och sen ser man att det har spridit sig mer och mer, så att säga, västerut då, under tiden. Hur är... Så att vi ser att det är väldigt stor rökutveckling då. Ja, precis. Vi ser det från dina bilder här också, hur du ryker mot himlen. Hur är känslorna för dig när du befinner dig på så nära håll? Ja, men jag är ganska säker. Jag har ju både Orsasjön och Siljan emellan, så hit kan den aldrig komma. Så att, men det är otäckt för de som bor där, det är klart. Vi har ju fått uppgifter om att släckningshelikoptrar ska bekämpa branden också allt eftersom. Är det någonting du kan se från din position? Nej, de har vi inte sett än. De skulle komma vid sjutiden. Nej, de har vi inte sett än. Vad tänker man när en sån dramatisk händelse som en skogsbrand ändå inträffar så nära in på ens eget? Ja, man känner sig ganska liten faktiskt. Det gör man verkligen. Och de skulle tydligen evakuera eventuellt hus som var i närheten där, hörde jag. Är det någonting som du har upplevt tidigare, att du har brunnit i närheten? Ja, för jag tror 2018 så var det någon åsknedslag i närheten här som vi såg också, sån här rökutveckling, men inte så här mycket. Det här med att evakuera då, har du hört någonting mer om att folk ska evakueras runt om i bygden? Nej, jag bara såg en notis om att de skulle börja eventuellt göra det. Det beror väl på hur mycket de hinner få kontroll över elden, antar jag. Okej, och du, vad kommer du fortsättningsvis göra nu under kvällen? Ja, jag får väl se. Förhoppningsvis så kommer det att lägga sig att de får bukt på det här. Mycket mer kan jag inte göra härifrån.